God kvalitet. Jeg heter Bøye, jeg er fra Bostaden. Jeg skal greie seg fra Orskoland. Hvis man jo ikke hever til dømes penger til en gjærhedapumpe, hvordan skal man så få fædre dem? Her halter vi til i Strand. Og bostader er fyrvirrande husholdningsgånderen som har finnet et paradigmeskifte. Vi nå er blevet til et bostaderfälla. Og vi har några hemmelder. De fleste kjenner nok husholdningsgrunnen til man skulle ha husholdland, og husene skulle være innenfor 120 meter, eller 120 eller 140 kvadratmeter om hvordan landet skulle være. Og vi har haft en rikve av imenskoland, pensjonisterland, onkarrente og politisk bestemte rente og så videre, så videre. Og i 2012 ville man politisk at vi skulle veita Orskoland, husholdningsgrunnen. Og det som folk kanskje ikke vet at vi snakker om Orskoland, hva kunne vi så veita til? Hvis jeg skal si at det er helt stort, så kunne vi veita lån til brukaren her man kan dokumentere at det som man skal bruka pengene til er vi til å minka oljeforbruk. Og nå snakker vi om gjærhita, vi færer fra å bruke oljefor for ivet til gjærhita, så minker vi oljenøsene. Men man kan eisne, som det stender her, søke om til eltål. De fleste hukser nok om å lage bjølving og tek, og skifte vinter i, sette mer orskesperrende vinter i. Men vi kunne eisne sier, kom ut til åkken, og sier, jeg har en gamle oljefor, ut ved henne, og inne ved en varmepump. Det blir vel til. Det er det nøkker som har brakket seg iver at man skal ha land fra åkken, så er det sindre omstendelig, og det er rett, og det arbeider vi at brøyta. Men det er några lover vi skulle fyrhalta, og några kundkjører, som gjør til at vi skulle i jøkkenen av sindre tunga mannagångt. Men hon er så til å komme i jøkkenen, kommer jeg sindre mer enn noen, hva det er. Ta man for et land fra bostaden. Ta skulle vi i prinsippen om trykke okkar penger. Og det gjør vi på den måten at man hever en hus, og så kommer sundsmenn fra okken ut og meta at husene hever et eller annet vire, og husene er i havn, hever tilfeldigvis mer vire enn hvis de er i Hattarvik. Ikke til at personen i Hattarvik ikke skal få en varmepumpe, det er ikke til. Men det har vært mett at til landet som man kan få av flokken. Det kan være helt fra 20 000 kroner og opp til maks 300 000. At metta vi okkar landet skal ligge innenfor 50% av mettingaviren. Det skal skiljas på tammatene. Tar man her en hus, man betaler det. Man læner i prinsippet noen huset i 20-25, kanskje 30 år, fra banken noen år man eier det. Og det som man tjøkker så betaler man nere på husene, og fer er frivire. Og hvis man så ångar skuld til her, så er det slett ikke problem å få land fra oss. Så er det skuld til husen. Men er det skuld inn, så får man inn og hikker etter hvordan jeg vekser skulden vi at gjøre hessa forbedringene affæra fra til dømes av den gamle oljefyrer i hverandre i hitteskipen. Og i tølen betyr, hvis man nå ikke eier pengene å få en sånn pumpe som stender her, så koster det rundt om tølen 130 000, da hun er komplett installeret. Så kostar det vid rentstolen 630 kroner om måneden. Til det hva det kostar er at blegge oljeføringen ut og sette hand om dimsen inn i kroner og øre, hvis man oppfyller ter treitene. Og til så til hepa videre finnes jeg akkurat ørefike om at det er så forferdelig besværlig å få fætre penger fra bostaden. Så tar man kommer inn hjemmesøgene i tjokken, så vil man sitte en teier som heter Orskoland, og under Orskoland ligger dette PDF-kjellet som er her. Her og man skal fylle nekre opplysninger ut. Og som mange ganger er det, så spør vi om rettelig nekre opplysninger. Og i prinsippet nå, så er det første kjellet det som vi bruker for å trygge panter ut til investeringen som vi leter. Så det er ta på sånne penger som man skal bruke til et orsko-sperrende tiltak. Så jeg tvei, her sier man, jeg vil gjerne ha et stikk gjærhedapump.
och kanske skifta några vinter ut. Och det tredje skälet som folk halter är inte irriterande till att vi spyr om ja, men varför fastar utreisler? Detta här är faktiskt också en kreditmätning. Det kan ta döme hvis vi nu tar en pensionist om. Hon bor i en huset, han skiltar inte en krona i husen. Men hvis vi bara har folk pension att leva för så har vi inte mer än 2 000 kronor. Eller kanske 3 000 eller 5 000. Det andra kostar mannen har haft att leva för. Vi belastar henne likvida ekonomi vi x antal kronor andra på störst land. Och tog gör vi en kreditmätning för att finna det om det är rejält att vi kommande färser hackar kan man säga landvirna så här. Och hushållsgrunden är inte en ordentlig bank, har aldrig varit en ordentlig bank. Vi har inte konto till folk, vi sitter inte folk tjäna och vi sitter inte kvart det brukar pengarna till, så vi sitter inte tar konto. Och tog har vi så ett tog bia vid om att få upplysningar om de fasta utreisningar. Så läs är vi i bästa mening kunde roa folk till, nej, det är kanske inte så smart att du fasta 300 000. Hvis du hever, kan så klara det vid 200 000 för att man ska kunna leva. Så det är faktiskt proceduren, hvis man attar få sån en gör hela kipan och inte äger akkurat dessa 100 000 så kan man komma ut till åkken och så kunde vi göra en mätning upp på fortsättstånda och man kan få så här punkterna för åkken till en ränte som är vid det på 2,75. Och hvis vi nu färra in och hitta efter till dömna som alla var inne i, så har vi det här äldre sethus som spärrar cirka 13 000 kronor om året i oljenysl. Låna jocken det var 630 kronor om månaden. Det ger så i rejen tullon en uträstlig på hatta belöp i här. Och här är faktiskt beinlösa en gevinst. Hvis man kommer til åkken og sier, kan jeg få 130 000 kroner fra tykken? Kan jeg så bare låne 130 000 penger fra tykken? Så kan man färre ut och köpa sådana järheta pump. Och så får man alltså 4 500 kronor mer att leva för en man om året. Efter hästendom. Och inte minst att glömma att tar man fär från en oljeföring över till att hitta husen för elektricitet. Allt utan lycka så minkar tutt privata CO2-utlåt. Det vill säga att huxar man grönt så ska man få sig järheta håll. Hvis man är alltså miljöbevisst om att vi skulle välja och göra och så vidare så är detta en god investering. Hvis vi nu får hitta ett den här lörsta vätren som vi alla känner så har det varit regn och nekve vinter och jag var inne hemma så inte sev i jar tog detta källen i här vi suttja att 3,5% av öttenläxteten som vi producerar i morskift det var grönorsk. Det är rätt intressant. Jag suttja att det ber till att ha kan man säga grönorska. Men ärastans i rapporten ständigt så att samla så är det cirka 40% vindmilla och vattnorska. Och stadigvæk är det 30% som kommer av sånt. Så jag kan så säga som privatpersoner så bygger vi en hus, en äldre hus, och 6-4 standard Delavänden i havn. Ja, jag finns mer en sådana pumpen som ständer här. Och hålet kommer det första hålet här slangan blev först. Det var inte en gång tid vita. Det var så. Här ser svenskarna så tar snackar jag om. Det tar lite saker som fyrbi, jag vet inte minst där tecknar. Här är så ölla stor regn och så ölla pickar lite. Bara har skuffarna fotla i snus. Och tack om jag akkurat till fältet förbi så rop sidan helvete. Ta skulle ta köra sig slankarna 200 meter ner, men han har sett sig fast och hållit 100 meter. Han har steiner upp att det kulla slankarna fast. Så jag kan inte tid nu. Jag kom till fältet så började jag för arbete. Vi nåttrade vi.
Ja, så Hans Wilhelm Lutzen, han känner det säkert. Det blev så ringt efter honom till han sprangmästare Anna Gott. Då gick han lötan så kom en förenger. Han sa skuffa lika stor. Så lade det såna perlen ner av botten. Och bom skottet och så allt upp att det. Rensa i hålet och så ner. Och mitt hål är 200 meter djupt. Och jag har 3 vattenbärande lö. Ett som är 2 meter nere. Och ett av 35 och ett av 130 meter djup. Och när det regnar så är det ett 32 mm rör och slanken kommer och här renner så vatten ur. Så det är, och det är lika fint. Låga framlöpstemperatur. Så det ser väldigt spännande ut. Så jag vill säga tack för det.